Hallå där. Ja, det var en liten stund sedan jag la upp en film senast, så jag tänkte slänga upp lite idag. Idag är jag faktiskt på en plats som jag filmade på för bara kanske en månad sedan eller så, ute vid Övets kloster. Ni minns kanske att jag fick ganska många bilder på rådjur och annat där, så att jag tänkte undersöka platsen igen. Vi får väl se om jag får någonting i bildväg. Om inget annat så är det lite kul att visa upp hur fantastiskt grönt det har blivit bara under de senaste dagarna. Och jag kan i princip utlova att ni kommer att få se en massa bilder på vitsippor, för att de har blommat i någon vecka nu, och det gäller att passa på att fotografera dem också. Så häng med! Ja, här i skogarna runt Öved finns väldigt många av den just vita varianten av dovhjort. Jag kom ut här precis vid den här ängen och mycket riktigt står det en grupp där borta. Jag ska se om jag kan försöka finna dem med kameran. Ja, jag nämnde att det skulle finnas gott om vitsippor här, och här uppe hittar jag en riktigt fin plats där det är riktigt gott om dem. Och som ni ser så växer även den gula varianten, alltså gulsippan, som väl inte är riktigt lika vanlig. Jag tog mig upp en bit här på höjden. De där dovhjortarna är kvar där ute på ängen, och här har jag en liten annan vinkel på dem. Jag tror inte att jag kan komma riktigt nära, för då kommer de ju att upptäcka mig. Men jag ska smyga fram här till ett stengärde och försöka ta lite andra bilder på dem. Jag sprang fram här i skyddet av ett träd, och från den här vinkeln har jag faktiskt riktigt bra möjlighet att ta bilder på hjortarna där ute på ängen. Mycket närmare så här kommer jag nog inte, för att de har väl uppmärksammat att jag är här, men... Ja, jag fortsätter kolla in dovhjortarna där ute på fältet. Som ni kan se så är ju alla hindar, och ingen av dem har horn. Hindarna går ju för sig och träffar egentligen aldrig bockarna mer än under brunsten. Bockarna brukar hålla sig lite på sin sida, och bockarna rör sig lite över större ytor också. Vad jag har läst så håller sig hindarna på väldigt små arealer, och där kan de ju stanna i generationer på samma ställe ungefär. Den här platsen brukar ju ge bra utdelning, för just när jag satt och observerade de där dovhjortarna så såg jag ett gäng rådjur lite längre här inne i skogen. Jag smög fram över krönet. Det är fördelen att terrängen är kuperad, så det går att hålla en låg profil. Och upptäckte en råbock lite längre här nere som jag hann ta en hel serie på. Jag lyckades också smyga fram precis bakom det här trädet, som gjorde att han inte såg mig direkt. Men efter en liten stund blev jag misstänksam och drog iväg rakt in i skogen, såklart. Men jag är nöjd med resultatet så här långt.
När jag försökte följa efter de där rådjuren så upptäckte jag ytterligare några vita dovhjortar här lite längre in i skogen. Tyvärr upptäckte de även mig, så att jag fick inte ens en chans att ta någon bild. Men de är ju väldigt lätta att se eftersom de är kritvita i skogen. Vanliga dovhjortar kan ju vara relativt kluriga bara att upptäcka. Och det gäller även för rådjuren. De är ju väldigt bra kamouflerade i sin rätta miljö. Ja, som ni ser så har även bokskogen slagit ut de senaste dagarna. Det är alltid en liten speciell grej när man gör det här i Skåne. Ja, jag tänkte nog avsluta det här lilla klippet här. Jag har haft en ganska hygglig dag ändå. Nu börjar det mulna till lite och enligt väderprognosen ska det bli regn senare ikväll. Eller det finns åtminstone en risk att det kan bli regn. Men jag får vara ganska nöjd. Jag fick ju se de där dovhjortarna, jag fick väl åtminstone ganska hyggliga bilder på dem, även om jag aldrig kom riktigt nära. Jag antar dock att den där bilden på den där råbocken blir nog aningen bättre. Men det får vi se när vi kommer hem och har editerat klart. Så jag tackar mig väl för mig för den här gången. Och vill ni se mer klipp av den här sorten så prenumerera gärna på mina klipp på YouTube och tryck gärna gilla, för att det är alltid uppskattat. Så för den här gången säger jag adjö.